Ni är varmt välkomna hit. Det finns en plats här. Tack, den är till dig. Och sen om en liten stund så ska jag be panelisterna resa på sig. Då blir det första bänken ledig här. Men som sagt, ni är varmt välkomna hit till PVC-seminarium. Vi har kallat det framtidens infrastruktur, har vi råd att bromsa? Och till min hjälp så har jag en namnkunnig och intresserad skara panelister som ska hjälpa mig att penetrera området. Jag heter Nils Gunnar Billinger och är seniorrådgivare bland annat i PVC och har de senaste åren också sysslat med att utreda en del aspekter på infrastrukturbyggnad, medfinansiering, och jag gjorde förslaget om ett trafikverk här för 3 år sedan också. Med mig har jag här Sandro Scocco, rådgivare, Viscoanalys. Maria Wetterstrand, som numera titulerar sig fristående debattör. Gunnar Alexandersson, tågoperatörerna. Vi har Stefan Glivén från EQT. Lars Tvede Jensen, PVC. Per Åsling, Centerpartiet. Och Frank från LKAB. Var är du? Här. Där sitter du. Ni är alla välkomna hit. Och de senaste åren här så alltså hela frågan om trafiksystemet och infrastruktur har ju varit headlines de senaste åren, med problem och förseningar och slitna utrustning och så vidare. Och om man tittar tillbaka här, vi hade ett infrastrukturbeslut här 08. Det fylldes med innehåll 10. Året därefter så kom det ytterligare ett förslag på 800 miljoner för avhjälpande underhåll, som egentligen väl var 400 miljoner. Och sen så kom det också ett beslut förra året på ett antal miljarder också för att rätta till det hela. Sen har vi haft kapacitetsutredningen som då nämnde att vi behöver ytterligare ett antal miljarder per år under en ganska lång tid för att få upp standarden på infrastrukturen. Går vi lite längre tillbaka så hade vi ett infrastrukturbeslut 04, ett infrastrukturbeslut 98. Varför jag nämner det är att de här infrastrukturbesluten, tittar man under en 20-årsperiod, så kommer med viss oregelbundenhet. Man vet aldrig riktigt, och det är, så är det med alla regeringar, när nästa kommer. Vilket skapar en del oreda i planeringssystemet. Statsministern sa igår kväll att det kommer ytterligare besked om infrastruktursatsningar i höst. Men det här leder fram till att det är 4 frågor som vi ska diskutera här idag. Den första: hur mycket behövs? Har vi tillräckligt och kan vi använda på ett effektivare sätt, eller behövs det mer? Den andra frågan är ju: hur ska det finansieras? Den tredje frågan: vem ska bygga? Och den fjärde frågan: hur kan man göra det här på ett klimatsmart sätt? Och vi ska göra så att vi ska gå igenom fråga för fråga här med hjälp av debattörerna. En kvart per fråga ungefär. Men innan vi gör det så ska Sandro sätta ramen. Nämligen den makroekonomiska ramen som har betydelse för skuldsättning, möjlighet att låna pengar och möjlighet att satsa. Så att Sandro, the floor is yours. Tackar. Kul att vara här. Jag ska som sagt bara försöka ge någon form av lite introduktion och ram till detta. Och jag tänkte att jag går direkt på frågorna. Och jag då, Sandro Scocco, jag har varit chefsekonom på lite olika myndigheter och som bakgrund i Näringsdepartementet och på LO, och jobbat med den här typen av frågor i 15 år eller 15-20 års tid. Nuläget, och det här är i huvudsak hämtat från Trafikanalys då, alltså kan man säga det att vi lägger ungefär 1% utav BNP på transport och infrastruktur. Och det betyder att det är inga jättebelopp i den meningen. Det finns verksamheter som drar mer pengar än 1% av BNP. Det är hyggligt jämnt fördelat mellan järnväg och väg.
lägger vi sen till då att investeringarna utgör en ökande andel utav BNP. Det vill säga att vi skulle rimligtvis, om man tittar bakåt, förvänta oss att vi kommer att lägga mer pengar på infrastruktur framöver än vi gjorde så att säga tidigare. Och anledningen till det här, det finns det ju väldigt mycket forskning kring, och det är ju det helt enkelt att tillväxt och transporter är väldigt nära kopplade till varandra. Det finns till och med de som nästan har såna här monokausala teorier kring globaliseringen. Det vill säga, varför har vi en globalisering? Jo, priset per kilo att transportera över kilometrar har fallit så dramatiskt. Så att idag kommer man över de här transaktionskostnaderna helt enkelt mycket lättare. Och då får vi en globalisering. Va? Men det finns väldigt mycket som tyder på att transporter och så att säga tillväxt har ett oerhört nära samband. Och tittar vi då på underhållssidan, så lägger vi ungefär i runda slängar, om vi ska vara lite sån, 0,5% utav BNP. Och det är ungefärligen också då jämnt fördelat där. Och här har vi en rätt kraftig ökningstakt om man jämför med ekonomin i sin helhet. Så naturligtvis så drar ju även underhållssidan en hel del. Och där är vi ju som, ja, ni skulle vara inne på, vi har haft en rätt stor diskussion huruvida vi verkligen har gjort det vi borde göra när det gäller då underhållet. Och det har ju kommit mer pengar på den sidan också. Och tittar man ut och tittar man lite i världen, så ja, alltså tittar man på våra investeringar, så utskiljer vi oss vare sig som särskilt duktiga eller särskilt dåliga, utan vi ligger och harvar någonstans mitt i där. Och det där är alltid svårt att naturligtvis bestämma hur man ska mäta det där. Ett land som är en cirkel och relativt litet geografiskt och en väldigt tät befolkningstäthet har naturligtvis rimligtvis mindre behov utav transporter än ett väldigt avlångt land som är glesbefolkat och så vidare. Va? Så att det där kan man räkna. Men vi har inga såna här, vi är inte sämst i klassen eller bäst i klassen överhuvudtaget, kan man väl konstatera. Men då kommer ju frågan då, som också var uppe här tidigare. Ja, har det räckt det vi har gjort? Och tittar man då på vad Konjunkturinstitutet har sagt, det är en statlig myndighet som ägnar sig åt den här typen av analyser, så kan man väl säga det att ja, vi har ju haft en viss volym av infrastrukturinvesteringar. Och man bollar alltid väldigt många miljarder, vilket gör att det är väldigt svårt att hålla reda på. Gör vi tillräckligt eller inte? Därför en miljard låter alltid mycket på något sätt. Va? Och då kan man väl konstatera det som KI gör här, att ja, de miljarderna som vi ändå har hällt in i det här har inte motsvarat ökning av trafikmängden. Så på det sättet, sett så laggar vi så att säga efter. Va? Och att vi har uppenbara och rätt stora kapacitetsproblem, och inte minst är de då kopplade till de här flaskhalsarna kring storstadsregionerna. Och att KI:s slutsats av det här är att ytterligare satsningar måste göras när man tittar på vad regeringen de facto idag har planerat för att faktiskt andelen av BNP inte ska falla. Och tittar man då på trendmässigt hur det här har sett ut, så tycker jag att det här är faktiskt en väldigt bra bild att ha med sig. Det här är då hur mycket miljarder i löpande priser. Det betyder att det inte är inflationsskyddat, och det gör då att det stiger alltid. Så ni ska inte läsa den här, gud vad bra det blir, nu blir det mycket mer pengar. Va? Utan det här betyder att skulle vi konstant hålla andelen utav BNP vi lägger på infrastrukturinvesteringar, ja, då skulle vi öka i miljarder så här mycket varje år. Och det är de svarta pelarna. Och då konstant håller vi det. Tittar vi på de gråa pelarna, så är det faktiskt man har planerat att göra. De aviserade förändringar som har gjorts eller beslut som har tagits. Och då ser vi det att det är väldigt långt ifrån att vi ens konstant håller andelen utav BNP när det gäller de här investeringarna. Och tittar vi på då 12, 13 och 14, så ser det väldigt magert ut, får man nog faktiskt säga. Vi ligger väl kanske, i ett normalfall så ligger vi någonstans i faggorna nästan 10 miljarder efter, särskilt om man skulle beakta så att säga konjunkturpolitiska behov också. Alltså vi har ju en relativt svag ekonomi i den meningen att vi har lediga resurser. Så nu kan man säga det att en 10 miljarder till de här 12, 13, 14 hade nog inte så att säga skadat allt för mycket. Och det är väl det som nu då aviserades igår, att man funderar på att göra ett nytag kring detta. Komma med investeringar. Och det är väl också intressant att höra panelens synpunkt kanske i framtiden. Den info jag har fått utav folk som jobbar med det här är att det är väldigt långa ledtider.
Det är väldigt svårt att göra någonting åt 12. Det är jobbigt att göra någonting åt 13. Det är förmodligen knepigt 14. Va? Och då kanske inte ser så stor skillnad ut när vi står här om några år. Va? Och då har det nog hänt någonting rätt allvarligt faktiskt. Ett tåg som har gått som vi har missat lite grann. Vad är då liksom lite förutsättningarna då? Ja, det här tycker jag är ett spännande diagram. Det är nämligen den totala skuldsättningen i olika ekonomier fördelat på olika sektorer. Och då brukar man säga att man kan ungefärligen ha 180-250% av BNP som total skuld. Va? Spelar ingen roll om det sitter i staten, i finansiella sektorn eller i hushållen. Utan det är ju bara riskfördelning. Är ni i finansiella sektorn, då riskerar vi sådana historier som Irland råkade ut för. Är ni i statliga sektorn, då riskerar vi sådana här situationer som Grekland råkade ut för och så vidare. Va? Så att det påverkar vilka bekymmer du får. Va? Men det finns ändå någon total skuldsättning som man nog ska passa sig att överstiga. Och då finns det olika forskningar och studier som pekar någonstans på 180-250%. Och då ser ni ju här, det är en bit ifrån de här 180-250%. Och tittar vi på Grekland så upptäcker vi att när man tittar på total skuldsättning så är inte ens Grekland särskilt illa ute jämfört med många andra länder. Så att det här måste man ha med sig. Vi går in i ett läge där vi har väldigt stora behov av olika former av investeringar. Men vi går också in i det läget med väldigt hög skuldsättning. Och då blir det naturligtvis lite intressant att undra hur ser det ut för Sverige? Och då ser det ut så här. Vi ligger och harvar i runda slängar, lite beroende på hur man räknar, så här, på ungefär 350%. Och då ser vi ju det att staten, och det här är ju ännu något bättre, va? Därför man har tvungen för internationell jämförbar data så blir det lite senare. Men vi ligger kanske snarare på 36 istället för 40. Vi har ju väldigt låg offentlig skuldsättning. Vi har ju till och med en stor nettoförmögenhetstillgång i Sverige. Om man också, en balansräkning brukar oftast bestå av både tillgångar och skulder. Och då menar jag bara finansiella tillgångar och skulder. Statsskulden är ju så att säga minussidan, va? Men vi har ju också en plussida. Däremot så ser vi att vi har en rätt stor skuldsättning i finansiell sektorn. Företag är i finansiell sektor inte särskilt bekymmersam. Man brukar tala ibland om så här 60-60-60 och så här. Så att, ja, men inget annat. Hushållen däremot ligger lite högt. Så hushåll och finansiell sektor ser inte så där jättesugna ut på att ta mer skulder skulle jag tro på lite längre sikt. Utan där kan vi förmodligen förvänta oss faktiskt en skuldavveckling. Och det ska vi nog ha med oss. Vi ska nog också ha med oss det här. Vi har en åldrande befolkning, det vill säga att vi får fler och fler som är pensionärer. Nästan alla vårdkostnader uppkommer i de sista 3 åren av sitt liv, oavsett när man dör. Den krassa verkligheten är att vi får fler människor som är nära denna punkt, vilket gör att det driver kostnaderna väldigt mycket. Och utan att ta ställning till vid SKL, som trots allt är ett särintresse i det här, har räknat rätt eller inte, så säger de ändå då att kommun- och landstingsskatten skulle behöva höjas med kanske 13 kronor för att täcka de här förändringarna. Och då ska man också ha med sig det att det är en enorm skillnad om man kvalitetsjusterar vården eller inte. Kostnaderna blir väldigt höga om vi förväntar oss att vi också ska ha en kvalitetsförbättring av vården samtidigt som vi blir rika. Vilket man nog kan säga att det har alla andra länder begärt historiskt i varje fall. Så att vi har en situation där de offentliga ekonomierna kommer uppleva en rätt tuff situation helt enkelt. Så att det här är liksom lite ingångsvärdena. Va? Det är inte, tycker jag man ändå ska ha med sig, det är 1% av BNP. Så att jag menar, den nuvarande regeringen har ju till exempel sänkt skatterna via jobbskatteavdraget och andra åtgärder på runda slänga 100 miljarder. Vilket är närmare då 3% av BNP. Så att, jag menar, här finns det politiska möjligheter att göra val. Men samtidigt är terrängen relativt komplicerad att manövrera i. Den är inte, så att säga, det är inte en krattad gräsmatta man kommer till eller manege eller vad man nu brukar säga. Utan det är nog en rätt tuff situation. Och då kan man ju fundera lite på vad det här betyder. Ja, mer infrastruktur behövs med en hög sannolikhet. Pengarna som nu finns planerade kommer inte att räcka. Vi kan inte se någon påtaglig omställning av infrastrukturen i klimatsmart riktning. Den blir inte särskilt mycket mer koldioxideffektiv. Tittar vi både i Europa och i Sverige så ser vi ju över tid en blygsam eller till och med någon nedgående andel av kollektivtrafik och så vidare. En väldig expansion av biltrafik. Det är en tuff konkurrens för kapitalintensiv infrastruktur när både hushåll och finansiell sektor skuldavvecklar. Budget och skatter pressas hårt.
det svenska undantaget, historiskt låg statsskuld. Så det här tycker jag man ska ha med sig in då när man, i den diskussionen vi ska ha kring de här frågorna. Och då tycker jag att jag har försökt sortera upp lite hur man skulle kunna tänka kring frågorna. Sen kanske inte alla gillar eller några gillar, men i varje fall har jag tänkt så här. Man måste ju fördela tillgången. Alltså, någon tar ju ett beslut, va? Vem ska få, om man gör det väldigt enkelt, vem ska få en väg och vem ska inte få en väg, va? Och det måste man ha liksom en utgångspunkt för. Hur hanterar vi det här, va? Ja, ett sätt är ju att se samhällsekonomiskt. Och då i samhällsekonomiska bedömningar då ingår såna här saker som inte är prissatta, det vill säga människor sparar tid om de får en annan transportväg och så vidare och så vidare, va? Men det ingår inte oftast systemeffekter eller dynamiska effekter. Det vill säga, det ingår inte så att säga hur påverkar det arbetsmarknaden generellt eller och så vidare, va? Utan det är oftast så att säga på objektsnivå de samhällsekonomiska bedömningarna. Företagsekonomiskt är inte så konstigt. Många vill göra någonting, är villiga att betala för det, det blir lönsamt att göra det. Regionalpolitiska är just en sån här systemeffekt. Vi har ju väldigt mycket infrastruktur där ute. Alltså det finns ju bostäder, vi har ju bostadsbrist på många ställen, men vi har ju faktiskt också överskott på bostäder på vissa ställen och så vidare. Så utnyttjar vi vår infrastruktur liksom långsiktigt, rimligt, hur snabbt får koncentrationen till storstäderna gå och så vidare och så vidare. Massa såna här systemöverväganden som man kan göra när man vill fördela tillgångarna. Va? Och sen naturligtvis miljöpolitiskt. Alltså, vill vi uppnå till exempel koldioxidfri transport och så vidare, va? Ja, hur gör vi det och så vidare. Så det är urvalet. Finansieringen då, va? Ja, det är egentligen en fördelning av kostnad och konsumtion, va? Det vill säga, egentligen så kan man faktiskt bara finansiera det här via skatter eller via brukaravgifter. Sen kan man trixa runt med det där, så man gör det på olika sätt och man kombinerar och så. Men källan så att säga, va, är aldrig finansiella sektorn. Utan källan till pengarna, det är alltid skatter eller brukaravgifter så att säga. Och då kan man ju säga, vad är risken med skatter? Ja, det finns en hel del freerider-problematik. Va? Alla vill ha en väg, alla vill ha infrastruktur. Om ni verkligen var tvungna att betala för det, skulle ni då faktiskt betala för det? Va? Och så blir det en politisk process kring det där. Va? Brukaravgifter, ja, då är ju det här en kollektiv nyttighet. Sätter man ett pris som då inte är förenlig med, som man brukar säga, marginalkostnader, ja, då får man ett samhällsekonomiskt ineffektivt utnyttjande av produkten så att säga. Så att det här är de två riskerna man måste hantera när man tittar på det. Och det här med skatter då, free rider, där kan man ju se det här då, att kommuner eller landsting och så vidare är med och medfinansierade. Det är ju fortfarande skatter, va? Jag menar, staten transfererar mångmiljardbelopp varenda år, va, till kommunerna. Och sen får man tillbaka lite via någon infrastruktur. Det är liksom ett kretslopp av pengar där alla så att säga kommer ifrån skatter. Finansieringsteknik däremot, det har ju med lite mer då hur man tänker sig att man hittar pengarna. Va? Och då är det helt enkelt det offentliga lånar nästan idag till noll. Nackdelen med att det offentliga lånar, om man tar allting annat lika, statsskulden ökar. Gillar man det inte och så vidare. Va? Statens finansiering via att sälja ut tillgångar. Här kopplar man egentligen ihop två olika frågor. Alltså här är en balansräkningsfråga. Därför staten har ju väldigt stora nettotillgångar. Va? Och då säger man, om vi säljer ut det här så kan vi göra det där. Ja, uppsidan då, ja, det påverkar inte statsskulden. Därför man får in lika mycket som man lägger ut. Budgetproblematiken som finns kring det här. Det vill säga att staten måste faktiskt ta upp kostnaderna i takten och skriver räkning så att säga. Va? Den kvarstår faktiskt. Så det är ingen smitväg budgettekniskt på det sättet som många kanske tror. Och problemet är naturligtvis också väldigt politiskt. Det kanske inte är så lätt så här, nu ska vi sälja alla statliga bolag därför vi ska bygga en väg. Man kanske snarare skapar kortslutningar än möjligheter. Privata sektorn lånar med hjälp av staten. Här har vi ju då en hel del klassiska problem när det gäller freerider. Det här blir ju då, finns förslag på att man ska ha lika system som finansiella sektorn egentligen. Staten står som garant för alla lån. Men det kan vara lite farligt har vi ju märkt när det gäller finansiella sektorn. Privat sektor lånar själv. Problemet med det är naturligtvis att det är dyrare än när det offentliga lånar. Och slutligen då genomförandet. Och här handlar ju genomförandet av riskfördelning och governance. Alltså när får man bäst produkt när man väl har bestämt sig för urvalet, finansiering, finansieringsteknik. Hur genomför vi det här projektet? Då kan man säga att entreprenadupphandling har ju varit väldigt vanligt. Och det traditionella problemet är, det är ju helt enkelt att det blir alltid mycket dyrare än man hade tänkt sig. Man har inte en effektiv kostnadskontroll över tid. Va?
Funktionsupphandling är lite hippt och lite nytt sådär, va? Och finns inte särskilt mycket i Sverige. Och det är ju helt enkelt man bestämmer sig, vi ska ha de här tjänsterna. Tar man den första så är det egentligen att du köper en produkt som är väldigt väldefinierad. Jag vill ha en stereo och så är det en massa prylar i stereo. Va? Tvåan är med, jag vill lyssna på musik. Och det är en tjänst. Va? Och det där håller man på att jobba en hel del med. Sen har vi då hybrider kring det här. Va? Det vill säga att man använder då det privata som kan både genomföra, utföra, finansiera och så vidare. Va? Och här har man ju då störst problem kanske kring samhällsekonomiskt effektivt användande. Så det här är lite en sorteringsfråga. För att avsluta då med någonting i verkligheten så kan man ju, eller här börjar man här för. De här är ju inte exklusiva i förhållande till varandra. Man kan ju tänka sig någonting som är företagsekonomiskt lönsamt, som man använder brukaravgifter, privat sektor lånar och det är privat sektor som genomför. Va? Man kan också tänka sig att vi vill göra någonting åt koldioxiden som är en total nyttighet för samtliga individer, så freerider-problematiken finns inte. Därför tar vi skatter. Det billigaste alternativet att finansiera är offentliga lånar och man gör en funktionsupphandling typ koldioxid för fri transport eller något liknande. Va? Så att det här går ju att mixa ihop på massa olika sätt. Men det är som sagt var känsligt. Det är väldigt känsligt. Och det här är då Motala och Sundsvall. Man bygger två broar över två sund. Man bestämde sig att det skulle betalas med brukaravgifter. Och alla var nöjda och glada. Till man upptäckte att det var inga brukaravgifter på Sundsvallsbron. Därför att de tog man ut på tung trafik. Och så hade dessutom kommunen chippat in lite stålar. Så nu är Motala, det är därför det här står i Motala och Vadstena tidningar. Därför nu är Motala förbannade helt enkelt. Därför de ska nu betala för sina så att säga, bilfärder. Va? Och det här är ju väldigt stora utmaningar rent politiskt helt enkelt. Så det är inte alldeles lätt att manövrera i området. Så, det var en liten introduktion. Ja, tack. Du har satt scenen för oss. Så välkomna upp. Vilket innebär att det finns sittplatser här framme. Ja, tack. Ja, vi börjar med LKAB. Har vi tillräckligt med infrastruktur? Ja, alltså, ledande fråga, men det bjuder jag på. Frank Hojem heter jag. Ansvarig för samhällskontakter på LKAB. Det är väldigt kul att vara här. Järnmalmen i Kiruna vara, hittades av samerna 1670 ungefär. Men det var först 1903 som man kunde börja bryta järnmalmen. Och det var för att det var då järnvägen stod klar till Narvik. Och vi kunde börja med våra transporter. Så infrastrukturen som tillväxtmöjliggörare är ju alldeles uppenbar. Och vi står ju inför en enorm tillväxt i vår del av Sverige nu. Vi vill ju växa dubbelt så mycket de kommande 5-10 åren mot för idag och öka vår produktion. Och då är det klart att då är järnvägen återigen en faktor som är tillväxthämmande. Där vi behöver nya mötesplatser och så. Så att, det är klart att vi behöver mer infrastruktur. Ja. Så är ni andra? Vem vill hugga? Lars, är jag. Jag kan kommentera lite. Nej, men det är klart att vi behöver mer infrastruktur. Den nackdelen som vi har som land det är ju att vi är alldeles för lite människor på en alldeles för stor yta. Och ska vi bli lika konkurrenskraftiga som de länder vi ska konkurrera med, ja, då måste vi ha en infrastruktur som gör att vi har en mycket större, ska vi säga, tillgänglighet över landet. Däremot så ska man ju bygga på ett smart sätt så att vi inte bygger in oss i systemfel. Och bygger där det ger dynamiska effekter eller investerar. Maria? Man skulle också kunna hävda motsatsen att den stora fördelen vi har är att vi är ett stort glesbefolkat land med massor av naturtillgångar. För det ger ju oss fantastiska möjligheter att producera energi på andra sätt än att importera olja och kol från andra länder. Och producera bland annat drivmedel. Men visst, vi behöver mer infrastruktur på järnväg skulle jag vilja hävda. Vi har underinvesterat i järnvägen. Spåren in till Stockholms central, söderifrån, de två spåren som går där, de byggdes 1872. Då gick det 10 tåg om dagen. Nu går det 600 tåg om dagen. Tänk om man inte hade byggt en enda ny väg in till Stockholm söderifrån sedan 1872. Det hade sett lite annorlunda ut än vad det gör idag. Jag
hade inte tyckt att det hade varit en bra idé, kan jag väl säga. Men det är helt uppenbart att man har prioriterat biltrafik i ungefär 100 år. Och andra former har transporterats på, åtminstone de senaste 60, kan vi väl säga, för att vara lite schyssta. Så och bygger man för bilar så får man bilar. Bygger man för långtradare så får man långtradare. Bygger man för järnväg så får man järnväg. Bygger man för kollektivtrafik får man kollektivtrafik. Bygger man för cyklister och gående så får man fler cyklister och gående. Jag hävdar bestämt att det är ungefär så enkelt. Vi ligger långt, långt efter när det gäller investeringar i järnväg. Medan vägnätet är i princip färdigutbyggt, i min åsikt. Det kan behövas säkerhetsinsatser på en del ställen för att det finns fortfarande problem ur den aspekten. Men nya motorvägar, no way, säger jag. Gunnar? Ja, som representant då för tågoperatörerna och där LKAB är ett av våra medlemsföretag. Så är det så just nu då att vi befinner oss i situationen att infrastrukturen på järnväg har varit eftersatt. Det har varit eftersatt underhåll under flera år. Vilket gör att vi nu befinner oss i en situation där vi måste på kort sikt återställa systemet till att bli robust igen. Så att vi kan bedriva den trafik vi vill bedriva här och nu. Men sen måste vi också på lång sikt fundera. Och hur mycket behövs för att vi ska kunna återställa det till den nivån du anser att vi bör ha? Där är det förmodligen det som anges ungefär då i kapacitetsutredningen. Det behövs några miljarder till per år för att komma upp i en acceptabel standard. Under en lång tid? Ja, där pratar man ju om att det ska ske långsiktigt under åtminstone 10, 15, 20 års tid. Men sen handlar det om hur man vill att vilken roll järnvägen ska ha i det framtida samhället. Och då pratar vi om nyinvesteringar. Och där kan vi känna att man inte har bestämt sig ännu från politiskt håll vad man egentligen vill uppnå med järnvägen på längre sikt. Per? Tack. Låt mig backa och konstatera att trots de brister som finns så har ju ambitionsnivån ändå höjts avsevärt under senare tid. Det infrastrukturella beslut som togs i mitten på 2010-talet, 2012 ska jag säga, vad säger jag, runt 2004-2005, förlåt, låg ju på i storleksordningen 300 miljarder. Det som togs då i slutet på förra mandatperioden, 2008 närmare bestämt och bekräftade 2010, låg i storleksordningen 500 miljarder. Men det är ju inte tillräckligt. Om man tittar då på vad Handelskammaren i Stockholm har kommit fram till så är det ju en underinvestering på 200 miljarder sedan tidigt 80-tal. Och dessutom så tillkommer då kapacitetsutredningen. Och de cirka 40-50 miljarderna är ju ingen ambitionsökning utan det är ju egentligen bara en återställare. Så behovet är väldigt stort. Och behovet är nödvändigt att täcka därför att det hämmar vår tillväxt. Och det ligger mycket i vad Maria säger att järnvägen har varit missprioriterad. Men vi måste konstatera att missprioriteringen, brister i prioritering gäller alla trafikslag. Och tittar man då på hur det ser ut i några delar av landet. Jag kommer ju från skogslänet Jämtland så det är klart att det finns väldigt mycket att önska när det gäller då grusvägnätet. Det finns mycket att önska när det gäller det enskilda vägnätet. Så att listan går att göra lång. Och summan av kardemumman är ju att här måste vi hitta olika finansieringslösningar. Men det har jag förstått i nästa fråga. Stefan. Nej, men jag håller med Per i det här att det här, och även Sandro har helt rätt i sin analys. Alltså det här är någonting som vi har, du visar den finansiella skuldbördan, men det här är ju den skuldbörda som vi inte ser. Och den har vi alltså byggt upp under kanske 20-30 år. Alltså i 60-70-talen då investerade vi kanske 5-6% av BNP i infrastruktur. Då inräknar jag även energi och så vidare, inte bara väg och järnväg. Så att det här är någonting, det här är en skuldbörda vi har byggt upp och det är hela västvärlden. Det är ju inte bara Sverige, det är ju hela västvärlden, USA likadant. Så det här är absolut någonting vi ligger efter, vi måste investera och vi måste göra nu. För det är också som, om man tittar på vad vi gör i västvärlden, mycket av all innovation och alla investeringar vi gör, det är faktiskt för att effektivisera. Och det ger ju oftast mindre jobb.
Alltså det vi också vet med infrastruktur är att ju mer investeringar vi gör i infrastruktur, desto mer jobb skapar vi. Så det är ju en tillväxtmotor att investera i infrastruktur. Både skapa jobb när vi bygger den, men det skapar också jobb efteråt. Så jag är övertygad om att vi måste investera mycket, mycket mer i infrastruktur. Mm. Maria? Ja, om man bygger upp kommunikationer så blir arbetsmarknadsregioner större. Människor kan röra sig om man får en tillväxt och en större arbetsmarknad. Men det, man kan ju inte hävda, tycker jag, argumentera för mer infrastruktur för att ge jobb under byggtiden. Som om vi ska bygga vägar som en form av arbetsmarknadspolitik, det köper jag däremot inte. Men jag vill bara påpeka att det är inget självändamål att ha en hög procent av BNP som går till infrastruktur. Det är naturligtvis ett självändamål måste ju vara att man ska klara av själva uppgifterna på ett så kostnadseffektivt och billigt sätt som möjligt. Och kan man då få samma nytta utan att behöva investera en massa i infrastruktur, så är det såklart bättre. Och det är ju så att kapacitetsutredningen, den har ju pekat på att om inget görs så kommer trafiken att öka i en viss takt. Och då behöver vi de här stora investeringarna. Samtidigt påpekar ju de att en ökning av trafiken i den takten är sannolikt inte kompatibel med klimatmålen. Så det måste man ju i så fall kanske göra insatser för att minska trafiken där det går. Alltså det var ju en intressant, jag vet inte om ni har märkt till det, ESO, expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, lämnade ju en rapport om huruvida tunnelbanan i Stockholm är samhällsekonomiskt lönsam eller ej. Och där kom de fram till att det var det. Men det fanns en bislutsats där som var ännu mer intressant, och det var ju det att i och för sig hade man då fått en bättre arbetspendling till Stockholm, men det hade också då ökat bilpendlingen. Alltså lite grann, istället för att fortsätta att bygga stad på andra sidan Hammarbykanalen eller utåt och så vidare. I och med att man byggde tunnelbanan som man gjorde som det, så har man fått bättre arbetsresor, men bilresandet har ökat. Så att man tänkte inte på att få minimera resandet när man byggde ut Stockholm. Men det får vi skälla på Per-Anders Fogelström, tror jag. Och Lottens barn som valde att flytta ut till Skarpnäck istället för Hammarbyhöjden. Sandro vinkade. Ja, jag tror det här med klimatet är ju en ytterligare faktor, så att säga. Vi har ju egentligen, när jag var chefsekonom på en myndighet som heter ITPS, så gjorde vi vissa beräkningar på transportkilometer, hur det utvecklades och vilka koldioxideffekter vi kunde förväntas ha och så vidare. Och där ser man ju då att, alltså, går vi business as usual och hanterar de här, därför håller jag med om den här skuldsättningen som inte då syns, men som syns genom dålig trafik, så att säga, va? Ja, då kommer vi till en ohållbar klimatsituation i förhållande till de mål vi har satt upp. Jag tar inte ställning i den andra frågan, men vi har satt upp ett genomsnittligt mål på 20% inom EU att minska koldioxidutsläppen. Och det gör ju det att då kommer transporter som Sverige har som en väldigt stor del av våra utsläpp. Vi har ju hanterat energisektorn väldigt väl. Vi har ju en hel del bra saker eller bostadssektorn som fjärrvärme och så vidare. Men vi är inte särskilt bra på transportsidan. Och då kan man ju tänka sig att då kommer det behövas ytterligare pengar, så att säga. För det behöver både göras kapacitetsutbyggnad, men det måste även göras på ett sådant sätt så att befintlig kapacitet måste göras mer klimatsmart. Och då kräver det nog rätt mycket resurser och tankar. Mm. Lars? Jag ska bara kommentera det Maria sa. Jag instämmer i att det finns inget självändamål i att investera i infrastruktur, men däremot så tror jag det finns en väldigt stark korrelation mellan vår BNP och vår tillväxt och investering i infrastruktur. För att om man tittar på det liksom ett systemperspektiv, så är naturligtvis infrastrukturen en del av vår produktionsapparat. Sen ska man naturligtvis göra det på ett klimatsmart sätt. Och så har det varit historiskt, men det är ju en ganska passiv hållning att tänka att det måste se ut så framöver. Jag anser ju inte att klimatfrågan är ytterligare en aspekt. Jag anser att frågan ska ställas så här: hur ska vi klara det vi behöver i framtiden i form av jobb och utveckling och så vidare på smartaste sätt inom ramarna för de miljömål som vi har satt upp? Inte att vi något man kan diskutera huruvida vi ska nå eller inte, och så får vi se hur det går. Jag är analytiker, inte politiker. Per. När vi nu går vidare i det politiska arbetet och prioriterar insatser, så är det klart att både långsiktighet och hållbarhet måste vara fundamenta. Och i det lägger jag både ekonomiska, miljömässiga och andra aspekter.
Jag tycker att det är väldigt viktigt att ha som utgångspunkt att ska vi klara fortsatt ekonomisk tillväxt i Sverige, då måste vi investera i infrastruktur. Och i det lägger jag också då att investeringar kommer att behövas för att ställa om energisystemet, för att skapa bättre förutsättningar för människor att bo i hela landet, att alla regioner ska kunna ha tillväxt och befolkningsökning. Och det är klart att vi hörde ju på vad min kollega här sa från LKAB. Ni vill fördubbla produktionen av järnmalm. Vi vet att det sker mycket i Pajala, det sker mycket i Storuman, och listan går att göra lång med stora gruvprojekt i norra Sverige som vi vill bejaka och kunna realisera. Till det ska lägga då kollektivbranschens ambitioner att fördubbla resandet, eller turistbranschen att fördubbla också då på några års sikt fram till 2020 är jag då utgår ifrån. Så att det summan av kardemumman, den är tydlig, det måste investeras mer. Jag tänker fortsätta här i vår snitslade bana, nämligen att hur ska det här då betalas om vi nu då är överens om att det behöver investeras mer? Och då utgår jag från att ni menar att det inte bara behöver byggas nytt, utan att vi behöver också satsa mer på inte bara avhjälpande underhåll, utan att ersättningsinvesteringar. När jag gjorde medfinansieringsutredningar så upptäckte vi ju liksom att det finns ju alltså det jag skulle vilja kalla en ohelig allians mellan politiker och tjänstemän, att det är mycket roligare att bygga nytt än att reparera det vi har. Men en annan sak. Men om vi nu ska höja ambitionerna, hur ska det då finansieras? Var ska vi ta det? Per har pengar. Ja, det vill jag inte säga, men jag tror att jag vet vart vi kan hitta pengarna. Jag delar den inledning som Maros målade upp, att utrymmet är begränsat även om vi tittar på den svenska statliga skuldsättningen är låg. Vi har en skuldsättning som motsvarar i storleksordningen kanske 36% av BNP. Men med tanke på att vi har en stor skuldsättning på bostadssidan och även då stora risktagande på det finansiella, så ser inte jag det som möjligt att göra ytterligare upplåningar för att finansiera infrastrukturen. Till det ska också läggas då att det är många viktiga åtgärder, inte minst inom hälso- och sjukvård och utbildningsområdet, som måste åtgärdas och prioriteras när vi pratar budgetutrymme och reformutrymmen. Jag tycker att staten måste ta då nya grepp här. Vi har stora tillgångar i form av statliga bolag som inte är strategiska för svenska skattebetalare att äga. Nordea är ett sånt till exempel. Telia Sonera ett annat. Och det finns ju då bolag på säljlistan under den här mandatperioden som motsvarar, kan man väl tro, bedömningarna är det i alla fall, ett värde på 100 miljarder. Jag ser att där finns det ju pengar att ta som skulle kunna investeras samhällsekonomiskt mycket mer lönsamt i infrastruktur. Alltså avyttra statliga tillgångar men inte amortera en statsskuld som redan är låg, utan istället investera. Alltså, då måste jag fråga, när man då tittar på avkastning på de tillgångar man har i företag kan man räkna på. Man kan räkna på lånekostnaden om staten lånar. Och sen så kan du räkna på avkastningen på kommande investeringar. Om man ställer de här tre olika varianterna på finansiering mot varandra, är det då givet att det är mer lönsamt att sälja bolag för att investera i infrastruktur? Och om vi tittar på, om du då jämför det då med att låna pengar på den internationella kapitalmarknaden. Ja, nu tog inte jag med alternativet att låna upp. Nej, men jag gjorde det. Ja. För att det jo, men alltså, ja, nej, men vänta lite nu då. Ja, men vänta lite. Nej. Det är två som väntar nu. Nej, men, för att det som har varit här en diskussion de senaste dagarna den här veckan, det är ju lite grann, hur stor skuldsättning kan vi ha? Och det är klart att den frågan måste ju diskuteras. Den kan ju inte vara helig.
Nej, den frågan är ju mycket relevant. Jaha. Men i en tid där vi då har en stor osäkerhet i vår omvärld så måste vi ju vara försiktiga med att öka risktagandena. Och det är därför jag säger att om vi ska riskminimera här för kommande generationer. Mm. För lånar vi upp så är det ju någon annan som ska amortera. Då är det bättre att sälja bort. När vi dessutom då vet att avkastningen, om vi tittar på vad som har gällt för ett bolag som jag bland annat har nämnt här då, att avkastningen kan bli betydligt högre genom att investera på det här sättet. Just det. Jag försöker att ta ett helhets samhällsekonomiskt grepp här. Mm. Sandro vinkade och Maria sen. Ja, jag tänkte bara hur man förhåller sig till statsskulden, för den är ju så att säga i den termen historiskt låg. Däremot håller jag med dig att det är helt riktigt. Vi har de här riskerna både i hushåll och i finansiell sektor. Och jag skulle gissa att vi faktiskt har nått någon form av botten. Alltså den enda vägen den här statsskulden är på väg är förmodligen på väg uppåt så att säga. När de här skulderna flyttas över i det offentliga, vilket det gör vissa mekanismer, va? Men även sagt detta, va? Så även om jag också ibland har varit liksom lite åt IR-hållet när det gäller den ekonomiska utvecklingen de senaste åren, så måste jag säga det att man får vara väldigt pessimistisk om man inte tror att Sverige skulle klara 1 eller 2% högre statsskuld. Va? Jag tror att det är väldigt svårt att föreställa sig några reaktioner om Sverige till exempel skulle ha 38-39% av BNP. Va? Vi har Tyskland som vi brukar alltid se upp till. Va? Tyskland har idag 83% av BNP i statsskuld. Så att man kan ju vilja koppla de här två frågorna av olika skäl. Men jag måste nog säga att det är nog svårt att hitta särskilt mycket professionella ekonomer som skulle vara bekymrade över ett par procent till i statsskuld, tror jag. Ja, väldigt kort. Det är också fråga om ambitionsnivån här. Pratar vi om att täcka det latenta behov eller den avsaknad av investeringar i infrastruktur som har gjorts sedan tidigt 80-tal plus att höja ambitionen, ja, då är ju behovet betydligt större än 1-2%. Jag tror ju att det är fråga om en mångfald av åtgärder här. Det kan vara både fråga om att låna. Det kan vara fråga om att släppa in privat kapital, OPS-lösningar, och det kan vara fråga om också att då titta på möjligheten att låna upp. Okej, Maria, Stefan. Ja, jag tycker i och för sig att det finns statliga bolag som man skulle kunna sälja, bland annat hela eller delar av de som nämndes här. Jag tror ändå att man bör fundera över möjligheten att kunna låna till specifika utpekade projekt. Alltså inte bara låna upp så där rent allmänt och lägga in i någon allmän budget, utan att man pekar ut specifika projekt där man bedömer att det är relevant, så relevant att göra de investeringarna på lång sikt att det kan behöva lånas pengar. Jag gillar att statsskulden är låg. Det känns tryggt. Jag tycker oftast jättemycket om de där första sidorna i Anders Borgs budget där det står hur bra det är att vi håller i ordning på våra statsfinanser och sånt där. Så. Men jag tror att just för vissa strategiska projekt så kan man ändå tänka sig en lånemöjlighet för infrastruktur. Men sen så vill jag lägga till ytterligare en aspekt, och det är ju det faktum att trafiken idag inte betalar sina egna kostnader. Jag var ju på ett seminarium tidigare idag som handlade just om att trenden i Europa är att man låter trafiken stå för mer och mer av sina egna kostnader. Man så kallat internaliserar externa kostnader i trafiken. Det är utredningar som pekar på att godstransporter står för ungefär hälften av sina kostnader själva. Då kan man fråga sig här, vem betalar resten då? Ja, det gör ju någon annan, det vill säga vi alla tillsammans. Det är en form av subvention som aldrig diskuteras. Därför att det är en indirekt subvention genom att man inte tar in de kostnaderna från trafiken. Samma sak är med bilismen i storstäder. Den betalar inte sina egna kostnader. Jag har jättesvårt att förstå varför människor runt omkring i landet, bland annat i Jämtland, ska subventionera stockholmarnas bilåkande. Så att de slipper betala sina egna kostnader, utan det får man ta på en allmän skattsedel för att bekosta skador på grund av buller eller andra saker eller investeringar som görs på grund av denna. Så att jag ser ju en stor möjlighet faktiskt att ta ut en del ytterligare trafikskatter. Jag förespråkar kilometerskatter för tung trafik
En orsak till det är att det drabbar inte bara svenska åkerier utan även utländska på samma sätt. De kan man använda och styra också så att de blir billigare. Om man har bättre bilar, mer effektiva bilar, så ska man kunna betala mindre. Jag förespråkar också att man ska kunna ha trängselskatt i fler storstäder. Jag tyckte det var bra att man ska införa det i Göteborg. Jag tycker att man kan börja titta på trängselskatterna i Stockholm, en plan för hur de ska kunna bli mer styrande framöver och så vidare. Så att jag tror att på det sättet kan man också få in en del pengar som är helt motiverat att ta in. Därför att om vi inte tar in dem så betalar, så är det liksom vi som får betala istället för de som borde betala. Det vill säga de som orsakar kostnaderna. Stefan. Jag tycker inte man behöver inte vara så kategorisk som vi alltid ska vara. Hur man ska göra. Man kan väl göra allting på en gång. Sälj något bolag och inför fler av de här förslagen som Maria föreslår också. Jag själv representerar ju en kapitalfond, så vi har väl någonstans 40-50 miljarder att själva att investera också. Mm. Och det är ju pensionskapital. Det är svenskt pensionskapital. 60% av vår fond är nordisk pensionskapital. Så att, och det tycker jag också vi måste öppna upp för den möjligheten. Jag tycker Karolinska, man kan diskutera om det är bra eller dåligt, men det bara visar i alla fall att det finns ett intresse av privat kapital att investera i den här typen av projekt. Så det tycker jag tycker vi måste öppna upp mer och se olika lösningar. Jag tycker faktiskt de flesta andra länderna, Finland eller vad som helst, är mer öppna och prova olika alternativ. Istället för att i Sverige diskuterar vi bara vilken väg vi ska gå. Och det ska vara en väg. Det behöver det inte vara, tycker jag. Stefan, vad skulle du ställa för krav på ett projekt för att du skulle vara med och investera i det? Vad skulle vara intressant för dig? För det första så handlar det väldigt mycket om förutsägbarhet och transparens. Alltså i regelverk. Det är ju det som styr pensionskapitalet. Det finns enormt mycket pensionskapital idag som vill investera, men de investerar ju i andra länder. Ja. Så det är väl det första. Vi måste ha tydliga regelverk och tydliga ramar. Sen specifikt, vi är mer fokuserade egentligen på operationell infrastruktur. Vi vill med och drifta och få fram den samhällsnyttan som går av befintlig infrastruktur. Mm. Det finns massor av infrastruktur som går att driva mycket mer effektivt. Där är vi en bra spelare som kan gå in och göra det, definitivt. Men jag tror att vi måste ha, och där kan Sverige tror jag bli mycket, mycket bättre, om det är Trafikverket eller vem som ska ta den rollen och ställa, vi kommer väl in på det kanske med styrning och så vidare, men vi måste ha mycket tydligare, alltså bli bättre på upphandling och bli bättre på uppföljning, hålla så kvalitetsuppföljning, det går absolut att ha privata entreprenörer som gör underhåll och så vidare, bara det uppförs vilken kvalitet. Så tror jag vi kan absolut, du kan tjäna pengar på det också. Mm. Lars Tvede Jensen, som är en av våra experter på OPS-lösningar. Hur kommenterar du det här? Det var inte det jag tänkte kommentera, men jag kan göra det också. Ja, gör det gärna. Jag tänkte egentligen bara på, vi snävar så gärna in diskussionen om infrastruktur till transportinfrastruktur, men vi ska ju inte glömma att det är en massa annan infrastruktur som vi också behöver få på plats och utveckla för att få tillväxt. Telekom och energiinvesteringar och så vidare. Och när det gäller hur vi ska finansiera det på, så tycker jag ju att det finns ju två olika typer av infrastruktur. Den infrastrukturen som samhället på något sätt, antingen direkt genom skatter eller brukaravgifter, måste finansiera. Men så finns det ju också områden där det finns kommersiella förutsättningar för att låta marknaden stå själva för det här. Eller där det finns en tydlig reglering som gör att man kan låta privata aktörer på monopolmarknader till exempel står finansieringen. Frank. Ja, vem ska finansiera infrastrukturen? Jag kan ge ett billigt tips, Pelle. LKAB delar ut 5 miljarder i fjol till skattebetalarna. 10 miljarder totalt med skatter och avgifter. Att investera i Malmbanan är ju en ganska snabb avkastning på den investeringen tillbaka i ytterligare utdelningar från LKAB. Men jag är lite inne på det som du pratar om, Maria. Så jag tror man måste bli smartare på hur man ser på banavgifter och trafikavgifter och så. Och ett sätt är ju också att jobba med differentierade banavgifter, som jag vet bland annat kapacitetsutredningen har tittat lite grann på. Och där tror jag man kan bli mycket, mycket smartare i att få loss mer kapital för nyinvesteringar och också för skötsel och underhåll. Jag tror också att som du säger, Stefan, att om man tänker lite nytt i utförandet och i genomförandet av infrastrukturprojekt, så kan man lära sig väldigt mycket. Vi håller just nu tillsammans med Trafikverket på att bygga ny järnväg i Kiruna.
en investering på 2 miljarder som har att göra med stadsflytten. Vi kommer kunna lämna tillbaka 400 miljoner när det här projektet är slut. Så mycket har vi sparat. Och det är nog mycket ett resultat också av att LKABs ganska effektiva projektledning, andra typer av affärsdrivande krav har mött Trafikverkets planering i det här. Och jag tror att det är en win-win både för företag men också för samhället att tänka nytt i planering och genomförande. Gunnar, klarar ni mer banavgifter? Eller högre ska jag säga. Ja, men jag ska svara på det först då. Jag hade tänkt kommentera en annan sak. Men vi har sagt från tågoperatören att vi kan vara beredda att betala högre banavgifter om vi får någonting för pengarna. Om vi får en högre kvalitet på infrastrukturen. Vi har sagt att vi är beredda att betala mer i banavgifter om vi till exempel får en höghastighetsbana i Sverige. Men vi är inte beredda att betala högre banavgifter utan att få någonting för det, utan att få någonting tillbaka. Och den utveckling vi har haft de senaste åren har varit att man har höjt banavgifterna ganska kraftigt och det ligger i plan att höja dem ännu mer. Utan att det egentligen finns en garanti för att det leder till en högre kvalitet på infrastrukturen. Vi hoppas att det kan bli en högre kvalitet på infrastrukturen, men vi har ingen större lust att betala i förskott. Sen måste jag säga någonting om OPS också, för jag tycker att eller vi tycker att det borde vara möjligt att börja prata lite mer om OPS-lösningar generellt och att man, men inte kanske med ett sätt att i första hand dryga ut statens budget, utan att det finns andra fördelar med OPS-lösningar som kanske tidigare läggande av vissa projekt, färdigställande tidigare och att man ofta färdigställer projekten bättre enligt ursprunglig budget än om man gör det som ett rent statligt projekt. Ja, visst är det. Men det var vi satt och pratade om inför det här. Alltså ett enkelt sätt att beskriva skillnaden där är att ofta när det är OPS-lösningar så köper man någonting till fast pris. Ofta när Trafikverket gör någonting så gör man det på löpande räkning. Och om man gör en reparation hemma, vilket brukar vara bäst? Ja, Lars och sen Per. Ja, det var ju man kommenterade det här med OPS och jag tycker man ska vara väldigt, väldigt tydligt när det gäller OPS. OPS är inget alternativ finansiering. Det är inte ett sätt för det offentliga att hitta pengar som man inte annars har. Utan det är ett sätt för att skapa effektivitet i upphandlingar som gör att man som en bieffekt får ett ökat utrymme för nya investeringar. Mm. Per och sen Maria. Just när det gäller OPS så kan vi ju titta i vår omvärld. Storbritannien satsar ju väldigt mycket på OPS-lösningar och jag såg någon uppgift att där räknar man med en upphandlingsvinst, effektivitetsvinst på 15-20%. Grannen i väster, Norge, sätter ju upp mål för OPS-satsningar av större karaktär och jag tycker att vi kan lära av båda de länderna och komma återigen då fram till att här krävs det en mångfald av både finansieringslösningar och lösningar när det gäller hur vi bygger och vem som opererar sen. Helt klart kommer ju att det vara att om vi gör funktionsupphandlingar så kan vi tjäna pengar och vi kommer få en bättre funktion. Det skapas en konkurrens och avgifter sker ju då via brukarna förstås. Men jag tycker också att i det sammanhanget är viktigt att titta på differentierade brukaravgifter för att styra till tider på dygnet eller underlätta övergång på lågfrekventa banor till då järnväg. För att du pratar brukaravgifter på järnväg då? Inte på väg? Nej, nu pratar jag i det sammanhanget järnväg. Ja. Men det är klart att pratar vi på S så kommer det ju att inom det regelsystem som vi har både i Sverige och i EU att både vara möjligt och önskvärt att avgiftsbelägga broar, tunnlar och andra infrastrukturella åtgärder. Men apropå det här med mångfald, jag tycker att vi måste vara öppen och titta på, ta Malmbanan som Frank lyfte här. Kanske det är så att Trafikverket ska släppa ansvaret för den. Det kanske LKAB och de andra större gruvbolagen i norra Sverige som ska ta ansvaret för Malmbanan.
De kanske gör det bättre och billigare. Det viktiga i ett sådant sammanhang det är ju att hålla den öppen för andra aktörer och även för persontrafik i så fall. Mm. Ja, vi har inga mikrofoner. Nej, just det. De behåller dem. Den kom, till mig först, ja. Så att jag tar den. Nej, jag tänkte bara säga att jag vill tillföra ytterligare en aspekt till det här med att man faktiskt kanske inte alltid måste, det måste inte alltid vara staten. Jag har tänkt på det här, hur man har bedrivit lobbyverksamhet i så många år för att bygga den här hamnbanan i Göteborg, en liten bit järnväg som ska bli bättre till hamnen. Och jag stödjer ju att staten skulle lägga pengar på den, så det är ju inte det. Men jag kan samtidigt tycka så här, om man nu ägnar decennium efter decennium åt att lobba för att den ska byggas och man aldrig får de där pengarna och alla företagen som är i hamnen vet att den är lönsam, varför sjutton bygger de den inte själva? Varför byggde de den inte redan för liksom 10 eller 15 år sedan? Så det liksom, då hade de ju fått tillbaka de där pengarna för länge sedan. Så att ibland så kan jag bara tycka så här att lite pragmatism skulle kunna vara på sin plats. Mm. Eller att man gjorde en deal, att man betalade hälften var. Och sådär. Men nu ska den väl bli av, hoppas vi. Ja. Stefan, där kan du vara en katalysator. Ja, nej, men också, nej, men jag tycker det är du inne på. Det kan ju absolut vara privata aktörer som kan operera den typen av Malmbanan till exempel. Eller finns det ett annat? Sälj Öresundsbron. Ja. Och låt AP-fonden äga den. Mm. En perfekt lång obligation, inflationsskyddade förutsägbara intäkter. Perfekt. Mm. Alltså jag tror det finns ju massor olika saker man kan göra om man vågar tänka annorlunda. Det enda vi behöver göra då är att man sätter ett extremt tydligt ramverk för hur den operatören får operera, får sätta avgifter. Vad är det som ska ske? Om det snöar, när ska snön bort? Om en bil står, när ska den bort? Annars får den inte betalt. Alltså det finns massor sådana här incitament om man blir en duktig beställare, kravställare på kvalitet. Mm. Sälj bro, så får ni ännu mer pengar att göra infrastruktur för. Frank? Jag tänkte upp ett annat spår som har att göra med, som du var inne på, som handlar om planeringsförutsättningarna för ny infrastruktur. För det är också rätt viktig del i vem finansierar och när finansierar man. Och där har ju åtminstone vis från LKAB, som är under stark tillväxt, så upplevt att planeringsramarna och den här långtidsplaneringen som man använder idag, den hänger ju inte riktigt med. Vår utveckling går så fort att man hinner inte med. Vi behöver nya mötesplatser på Malmbanan nu. Vi kommer, när Northland Resources från Pajala kommer in, kommer vi behöva ytterligare mötesplats på den järnvägen som går ner till Svappavaara. Som inte finns i plan. Hur gör man då? Vad händer då? Liksom, hur får man in den? Jo, men vi äger inte banan. Det är någonting annat om vi hade ägt banan. Det är svårt för ett företag att räkna av en investering som... Vi pratar om det här utanför själva. Ja. Nej, men och då, där är ju den nya planeringsmodellen och den så kallade fyrstegsprincipen är ju rätt sund, tycker jag, när man utgår från att jobba med skötsel och underhåll av det vi har först. Fyrstegsprincipen är jättesund. Problemet är att man inte lever efter det. Men min poäng var egentligen så här att jag tror man måste bli mer flexibel från trafikverk och annat och jobba med förskotteringar eller i andra finansieringslösningar. För då kan man också parera den här typen av och också vara proaktiv när det kommer till att stimulera tillväxt. Ja, Gunnar. Jag tänkte säga att det finns ju också ett arbete för att göra planeringshorisonterna kortare när det gäller järnvägsbyggnad. Och det är ju någonting som förhoppningsvis kan få ner kostnaden för att bygga både nytt och reinvestera i gammalt kanske också. Men rent generellt kan man tycka också, tycker jag som skattebetalare, att det borde gå att bygga infrastruktur billigare. Och det är väldigt mycket i samhället idag och andra varor och tjänster som tenderar att bli billigare över tiden. Och så ser det inte ut riktigt alltid med infrastruktur. Och det kanske också är så att man kan få billigare underhåll i vissa fall, om man upphandlar det på rätt sätt och så vidare. Maria och Sandro. Ja, det är lätt att tro att det här är bara en fråga om liksom rationella ekonomiska kalkyler. Jag skulle vilja berätta en liten kort historia bara för att illustrera att det inte bara handlar om det. Det handlar väldigt mycket om attityder och hur de olika trafikslagens lobbyister jobbar.
När det gäller vägar så finns det väldigt mycket lobbyister kan man säga. Det finns dels finns det bilbranschens egna och sen så finns det lokala entusiaster för olika vägsträckor och så finns det politiker som driver att man ska bygga olika vägar. När det gäller järnvägar har det där börjat komma på senare år men det har kommit ganska sent. Vi har även då haft statliga verk som har varit Vägverket å ena sidan och Banverket å andra sidan. Vägverket har varit fantastiska på att driva igenom att det är de vägprojekt de vill ha. De har alltid lagt sina budgetäskanden ett antal hundra miljoner över vad de egentligen tycker att de behöver. Och de har ofta fått ungefär exakt vad de behöver. När vi ville från mitt partis sida vid ett tillfälle förhandla upp pengarna till drift och underhåll till järnvägen. Så fick vi svaret ifrån de som vi förhandlade med, Socialdemokraterna, att vi kan inte lägga på mer pengar därför att Banverket har inte äskat några mera pengar. Vi visste att Banverket behövde mer pengar. Vi ringde dem och frågade och får till svar, nej, vi begärde inte mer för vi trodde inte vi kunde få det. Och då undrar man ju liksom om inte det där också faktiskt har ganska mycket att göra med så här, attityd, självförtroende och andra saker. Man kan ju hoppas att det har blivit en förbättring när man har slagit ihop dem till Trafikverket. Men jag är lite orolig att de här som främjar tågen har lite för taskigt självförtroende. De skulle behöva, liksom, inte terapi kanske, men lite så här ego-boosting-kurs eller något. Det där är Gunnar med självförtroendet. Får jag kommentera det kanske? Jag tror vi hoppar över kanske. Ja. Jag kan definitivt hålla med om att Banverket har inte alltid varit en lika stark förespråkare för sitt trafikslag som Vägverket varit. Och det har också funnits svagheter när det gäller järnvägslobbyism också jämfört med väg dito. Ja, du vet, det finns ju en paradox här för att Banverket i sin instruktion hade till uppdrag att främja järnvägen. Nej, det hade de inte. Det spelar ingen roll. Nej, precis. Men sen tycker jag det är intressant att vi ser nu faktiskt att när det kommer till, vi var väldigt skeptiska kan jag säga till att man skulle slå samman Banverket och Vägverket, men vi ser faktiskt en positiv effekt av att det kommer in väldigt mycket kompetent personer från Vägverket som vet hur man ska göra för att det ska tack för det. Det var min idé. Ja, jag vet, jag ska tacka dig för det. Som vi tycker att Trafikverket har blivit en väsentligt vassare myndighet än vad vi vågade hoppas på när det gäller järnvägssidan. Lars. Tänkte nästan bolla tillbaka bollen till dig Maria för att visst man kan ju tycka att infrastrukturförvaltarna Banverket och Vägverket skulle driva den frågan men ytterst är det väl politikernas ansvar att tala om vilken infrastruktur vi ska ha och Trafikverkets uppgift att leverera det. Ja, jag kan säga att jag har jag har väldigt gott samvete när det gäller just den punkten och mitt eget parti. När det gäller att bedriva lobbying för olika typer av små järnvägar och stora för den delen. Ni hörde här i inledningsvis ungefär hur mycket vi satsar på infrastruktur. Vad var det? Kommer ni ihåg det? 40-50 miljarder. Ja. Ni kommer ihåg det så att ni kommer ihåg någonting från seminariet. Hur mycket betalar vi i bränsleskatter? Kan få ett bud. Ett bud kan man få. Man får göra bort sig. Ja. Ja. Ungefär lika mycket. Så i bränsleskatter betalar vi ungefär lika mycket som man satsar på infrastruktur. Och sen så är vi rädda för kilometerbaserade avgifter. För varje mil man kör så betalar man en fruktansvärt massa avgifter. Eller skatt, kallar det vad som vill. Och sen så har vi ambitionen att en inte allt för avlägsen framtid så måste vi byta ut fossila bränslen. Det vill säga vi måste byta ut diesel och bensin mot andra bränslen. Och då försvinner 50 miljarder någonting i intäkter. Då måste man ta in det på något annat sätt. Har ni något förslag hur vi ska ta in det? Det stämmer inte riktigt. En del av det där är alltid inte koldioxidskatt. Utan det är en del annat också. Men det är klart att det finns en del man behöver täcka upp med annat. Mm. Och det kommer ju även, man måste ju säga det, det kan ju låta tråkigt, men trafiken kommer att vara ett problem även om vi får bort de fossila bränslena i storstäderna framförallt. Mm. Därför att trängsel och buller är väldigt stora problem också. Så det kommer vara fortsatt relevant att ta in avgifter. Långtradare som går på biogas sliter på vägarna lika mycket. Om de blir lite lättare kan det ju möjligen hjälpa. Men så man kommer behöva ta ut
avgifter för att finansiera det slitaget och sådär. Så att det kommer att finnas en del att ta in. Annars får vi sänka skattetrycket. Jag har inget emot det. Det var, blev resultatet av den förra gröna skatteväxlingen. Vi, skatten på villaolja ger jättedåligt med intäkter nu. Inga alls i princip. Det förlorade vi ju någon miljard på. Men det blev ju sänkt skattetryck. För vi använde ju inkomsterna då för att sänka inkomstskatterna. Mm. Det var det dock få som märkte. Men det gjorde vi. Gunnar, hur skulle du vilja se avgifter och skatter på olika trafikslag? Ja, nej, jag skulle säga det. Jag tycker det är, du sätter fingret på någonting väldigt viktigt, nämligen just det med skatter och avgifter. Att det spelar faktiskt roll vad vi kallar det. Mm. Och det är viktigt att kalla saker i sina rätta namn. På järnvägssidan kallar det för banavgifter. Och nu med det, i alla fall, så är det så att man, de här banavgifterna, det vi betalar, kan styras tillbaka till infrastrukturen. Kallar vi det en skatt så är det mycket, mycket svårare att få en öronmärkning av pengarna. Det kan gå egentligen till vad som helst. Och det är det som händer med skatterna på bränsle idag. Mm. Så att där kan jag också tycka att det som är viktigt att komma ihåg när vi pratar om banavgifter och kilometerskatter, eller om man så kallar för kilometeravgifter, som jag tycker. Kan kalla det vägavgift, ja, banavgifter, eller vägavgifter. Det skulle vara mera rakt. Så är ju det att höjer man de ena så påverkar man konkurrenssituationen mellan trafikslagen. Och det är det som egentligen har skett. Ja. Det är det som är poängen. Det vi har sett de senaste åren är att man har höjt banavgifterna ganska kraftigt. Man har inte gjort motsvarande åtgärder på andra, för andra trafikslag. Och det tycker vi är ett problem. Framförallt för godstrafik då, som är väldigt priskänslig. Mm. Sandro? Jag tänkte alltså, ibland gör vi liksom kanske kopplingar som inte med nödvändighet är så starka, kan jag känna. Jag personligen har väl inte alldeles sådär, tycker inte kopplingen med att sälja ut tillgångar och göra investeringar alldeles självklart. Det är många, även privata företag, som behåller sina tillgångar och ändå gör investeringar och så vidare. Men, och här kan jag också känna lite att det finns ju ett motsatsförhållande. Betalar man till exempel hög skatt, då finns det ju hur mycket forskning som helst som visar på att, ja, då förväntar man sig också att få tillbaka olika former av offentliga tjänster. Va? Det vill säga allt ifrån vård, skola, omsorg till vägar, broar och så vidare. Va? Och då är det ju en fråga om hur upplever man det här? Och då är det inte nödvändigtvis att man också tar ut det som fossila skatter, så att säga, va? Utan man kan betala generella skatter om man vill ha, så att säga, vägar och broar. Va? Eller kan man naturligtvis sänka skatterna och ta mycket mer i form av brukaravgifter och så vidare. Va? Så att man vet varför man gör saker och ting. Va? Och jag tänkte på det här med OPS också. Va? Det tidigare läggningen, som jag åtminstone har förstått diskussionen, va? När jag även jobbade på Näringsdepartementet och jobbade med de här frågorna, den handlar ju väldigt mycket om att undkomma budgetreglerna. Alltså gör man en stor, vet, investering, så blir det väldigt dyrt i budgeten. Och gör man en OPS-lösning där finansieringen ligger utanför budgeten, ja, då kan man bara ta liksom den löpande räkningen på det där. Va? Och då liksom är det mycket enklare. På det sättet kan man alltså tidigare lägga. Men då tycker jag återigen man borde kanske snarare diskutera budgetreglerna än att gå runt dem, så att säga. Därför det man egentligen säger, vi har ett problem med vårt budgetregelverk. Jaha, men jag har kommit på en jättebra lösning och går runt det. Så om vi gör mer sånt här så kan vi strunta i det. Va? Och även när jag jobbade i regeringskansliet en gång i tiden, så var det en favoritsport hos dåtidens politiker att göra utgiftsminskning eller utgiftsförsvagningar eller förstärkningar via helt enkelt inkomstsidan. Det vill säga att det var jättedyrt i budgeten att höja dubblera barnbidraget. Det var helt kostnadsfritt i budgeten att till exempel hitta på ett avdrag för barnfamiljer. Och då blir sporten hos alla tjänstemän blir, hur ska vi ge människor pengar genom att göra inkomstförsvagningar utav budgeten? Och då, liksom, och det håller jag med då Lasse istället. Va? Alltså, ska vi diskutera UPS så kanske vi inte i huvudsak ska, eller OPS ska vi inte i huvudsak diskutera som ett budgettrixande, utan snarare se det som, finns det några genuina effektivitetsvinster att göra via den här lösningen? Va? Och jag tycker nog att det andra har helt tyvärr dominerat den diskussionen. Stefan och sen Lars. Nej, men sen tycker jag också, till det så tycker jag man måste nästan börja med att säga, vad är vår vision? Vad vill vi? Alltså, vad sätter nu staten eller vem det nu är? Jag tror ibland kan det här vara lite demokratins akilleshäl. Att det hela, vi pratar och pratar och pratar, vi kommer aldrig någonstans. Vi kommer lösa finansiering, vi kommer lösa det här. Men vill vi ha höghastighetståg så måste vi börja bygga det nu. Vi kan inte prata om det. Det kommer alltid komma någon som säger att det inte håller ihop i Excel. Men vi har ju kört på samma järnväg i 120 år. Gör kalkylen 120 år då. Vi måste börja någonstans. Det finns ju 50 andra länder som har gjort kalkylen och det funkar.
Höghastighetståg tror jag är en sån som staten bara måste göra. Det är en sån investering som ingen annan extern aktör kommer att gå in och ta, utan det måste. Det finns inget, jag tror inte det finns något exempel på det, men det finns i senare skeden och det finns andra delar som gör. Men just det, bara sån här, vi måste bara sätta spaden i backen och köra igång, tycker jag. Jag tycker det finns, saknas vision i vad vill vi ha för infrastruktur 2050. Vi pratar 4 år framåt, infrastruktur är 100-årsinvesteringar. Det är i allra högsta grad hur ni ser på saker och ting. Lars? Jag instämmer helt med Sandro här att man ska absolut inte använda OPS som ett sätt att trixa med budgeten. För har man inte råd med investeringen så har man inte råd med den som OPS heller. Och ska vi vara riktigt ärliga så är det väl så också att en av de orsakerna till att man har problem i PIGS-länderna idag, det är att man har använt bland annat OPS som ett sätt att trixa med budgeten, och det får man äta upp idag. Sen bara en sak, kommentar när det gäller den typen av infrastrukturinvesteringar som man kan låta Stefan och likartade aktörer ansvara för. Och det tror jag på, att det finns ett sånt stort utrymme för det. Det man måste bara ha klart för sig och beakta som offentlig part eller beställare, det är att man inte frånhänder sig transportpolitiken. Att man gör det på ett sådant sätt att man kan fortsätta styra transporterna på ett sådant sätt som man vill, med annat, bland annat beaktande av hållbarhetsfrågor. Maria? Jag tänker bara förklara det med budgetreglerna. Det är inte så vanligt, kan jag säga, att en ekonom står och tycker att vi ska luckra upp budgetreglerna och slarva mer med statens finanser. Budgetreglerna är då sådana att man sätter upp ett utgiftstak för de närmaste åren. Det taket måste man sedan hålla sig till, vare sig det råkar bli högkonjunktur eller lågkonjunktur. Det beror på att man inte vill att politikerna ska spendera alla pengar i högkonjunktur och att man ska få en stabilitet när det gäller statens finanser. Jag tycker detta är alldeles utmärkt. Jag tycker vi ska fortsätta ha det. Det har en liten effekt varje år i december på att man skjuter saker över årsskiften, att man hittar en del såna där trixiga lösningar. Ja, men det är på marginalen. Och det skulle vara bra mycket värre om vi inte hade budgetreglerna. Så att jag tycker faktiskt, här står jag och säger att budgetreglerna ska vara kvar. Det är lika viktigt att ta ansvar för statens ekonomi på lång sikt och för kommande generationer som att ta ansvar för miljön och kommande generationer. Sen vill jag bara säga en sak om det här med, det är ett problem att det är nästan aldrig någon som är glad över att behöva betala någonting. Det är jättesällan man, alltså de här i Sundsvall och Motala, vilka var det som var arga? Ja, det var de i Motala som skulle bli tvungna att betala för att de i Sundsvall slapp. Det var inte så att det var ett uppror i Sundsvall om att det skulle vara rättvist och de också skulle få betala. Det hade man ju kunnat tänkt sig annars. Och ofta ifrån branschen så hör man så här, vi måste ha rättvisa villkor. Men de säger det bara när det innebär att deras eget transportslag får lägre avgifter. Och aldrig när det innebär att de andra ska få, att de själva ska få högre. Samma sak när man pratar om så här, vi ska ha samma regler i hela Europa. Jaha, så om hela Europa höjer andelen som internalisering av kostnaderna så att alla betalar mer i Europa. Kommer ni då på LKAB till exempel att driva att Sverige ska höja sina banavgifter och transportavgifter? Nej, kommer ni inte att göra. Så då gäller inte det. Så att... jag tror att man måste som politiker vara lite modig här. Trängselavgifterna blev inte det problem man trodde. Höjningen av villaoljeskatten blev inte det problem man trodde. Vi klarar sånt där. Det blir bättre och effektivare bara. Jag måste få en liten replik där. Ja. Ja, jag förstår det. Ja, jag känner att Maria är lite sådär... Ja. Vantolkade lite min position där, va? De tog chansen. Alltså, ja, och inte ekonomer. Jag kan säga Svante Öberg, som är en relativt välkänd ekonom, va? Suttit i Riksbanken bland annat. Han gjorde en utredning en gång i tiden om just budgetreglerna. Och han konstaterade just också det, att det hade blivit alldeles, alldeles för mycket trixande med det ena och en det andra. Och han är en väldigt välrenommerad ekonom. Jag håller med honom. Och anledningen att det har blivit så mycket trixande är ju att de är för rigida. Och jag tror inte att det duger längre att bara ha faktiskt hållningen. Nej, vi beslutade någonting i mitten på 90-talet, va? Och jag satt ju faktiskt och tillämpade dessa budgetregler, va? Och jag tror inte man kan ha attityden att dessa var stentavlor som kom från Gud och ska nu aldrig mer ändras ett kommatecken på. Utan jag tror att vi kan upprätthålla stabila offentliga finanser, ett stabilt budgetsaldo och så vidare. Och faktiskt ändå diskutera om vi ska ändra ett kommatecken i dem. Men det är möjligt att det inte går, men jag tror det. Låt mig citera finansministern som talade här klockan 13:00. Han sa att vi har den svenska modellen. Inom den kan vi skruva lite.
Ja, se där. Per. Ja, det var ju den här frågan om finanspolitiska ramverket som jag begärde ordet för att kommentera. Jag tycker att vi får under inga villkor börja på tumma på det som är stabiliteten i den svenska samhällsekonomin. Att vi har satt upp tydliga ramar, att vi har riktlinjer för hur budgetarbetet ska ske. Vi ska ha budget i balans, vi ska ha ett offentligt överskottsmål över tid, vi har en fristående riksbank etc. Det är ju grundfundamenta. Och har vi inte den ordning och reda på de svenska statsfinanserna som vi har idag och som vi har haft under ett antal år, ja då kan vi ju ge fasen i de här diskussionerna att investera i infrastruktur för framtiden. Vi måste sätta upp tydliga mål och höja ambitionsnivån ordentligt för att utveckla det svenska samhället. Göra det med långsiktighet och hållbarhet som utgångspunkt. Och då måste vi hitta olika finansiella lösningar. Vi måste ha en mångfald. Och då ska staten vara med och finansiera. Då ska det offentliga vara med och finansiera. Men då ska också vi se till så att vi skapar möjlighet för OPS-lösningar där en del i att skapa en rationalitet där privat och offentligt samarbetar vid genomförandet, men också med finansieringen. Jag ser OPS-lösningar som en långsiktig framtidsinvestering för Sverige där vi höjer möjligheten att investera mer i infrastruktur och där vi gör det ansvarsfullt därför att det är det enskilda projektet som ska finansiera investeringen också. Mm. Då kan vi behålla ekonomi i balans och då ska det inte bluffas och rufsas med den svenska budgeten. Men det är inte någon som säger det, Per. Men för att runda av här, Stefan, du pratade om det behövs en vision. Det måste finnas en balans mellan nyinvesteringar och reparationer. Det måste finnas en balans mellan avgifter. Det måste finnas en balans mellan olika finansieringskällor, privat. Alltså det är en stor flexibilitet men en gemensam inriktning. Jag vill tacka er för att ni kom hit och för att ni berikade den här diskussionen. Ett stort tack och ett applåd till...